God morgon! God morgon och god morgon och god morgon! Nu står vi i Strömsund. Idag ska vi leva en dag med Sveriges mest annorlunda familj. Ja. Pollyfamiljen. Det som är mest annorlunda som sticker ut i mest är att de är tre vuxna i familjen liksom. De är två pappor och en mamma kan man säga. Ja, de lever i en relation allihop och så har de 9 barn. Varav 8 bor här i huset. Ja. Det vi tänker, hur funkar det med Polly? Vad gör ni på dagarna? Ja, vi ser om vi kan lussa lite med barnen. Ja, det ska vi göra. Det är Lucia idag. Ja. Hur funkar det att liksom hitta på aktiviteter med 8 barn? Det blir ju spännande. De har ju ett eget litet bageri. Alltså på deras gård. Och kolla det. Det kommer folk in och ut här hela tiden. Det är alltså trafikerat. Det står ju inte ens skyltat att det är ett bageri. Det är bara folk vet det liksom. Ska vi börja gå in i bageriet kanske? Ja, vi gör det. Hej, hej. Hej. Yes. Här luktar det gott. Tjenare, tjenare. Ja, jag hälsar så här. Tjena. Välkommen. Vi tänkte att vi skulle leva en dag tillsammans med er. Ja, vad så trevligt. Ja, det skulle bli, det skulle bli jättemysigt. Ja, men kolla. Tjena! Hej! Jonas! Erik! Tjena, Erik! Det som folk undrar över är väl så här, hur är det med svartsjuka och sådär? Om det är så att ni ligger och myser i soffan och så den tredje kan bli svartsjuk då? Så jag tänker som relation, konstellation. Ja, men först och främst så måste man fråga, liksom alla... Är ni bisexuella killarna? Eller? Alla är tillsammans med alla. Alla är tillsammans med alla. Ni är bisexuella och du kanske också är det. Nu går vi in på detaljer här. Nej, alltså inget jag tänkt på så. Nej. Du har inte utforskat den delen. Hade jag och Malin varit en till, men det är väl kanske för att vi inte att jag inte vet något annat. Men då hade väl jag blivit svartsjuk, tänka mig. Om de och Malin och en annan kille ligger i soffan och myser. Eller är det noga att ni alltid är ni tre tillsammans som gör grejerna? Ibland så känns det lugnt. Och ibland så känner man att man är utanför bara för att två stycken åker på affären. Liksom. Mm. Så att det kan ju gå i vågor hur det är. Men vi sa för samma till 11 år så det har ju gått... Ja. Ni tre som konstellation, 11 år? Ja. Det är så pass länge. Det har inte varit konstanta regler under alla år utan det har varit hur det är just där och då. Ska vi köra en liten rundtur så kan vi ställa lite frågor? Ja. Vi har massa frågor. Jag känner hur många frågor som helst. Väldigt luftigt på det där bordet. Här snackar vi middagsbord alltså. Ska vi se om det stämmer nu då? 1, 2, 3, 8, 9. Nej, ni får plats lite mer här. 9, 10, 11. Nej, 12. Det stämmer ju. Tjena! Hej! Hej! Okej, nu kör vi. Vem har vi här? Ture. Är det? Heter du Ture? Nej. Jo. Va? Gör du det? Gör du det? Det var rätt för. Ja. Det är också bra att förklara för er som inte vet. Hur var konstellationen från början? Det var ni två som träffades innan Hampus kom in i bilden. Jag var tillsammans 98. Men vart träffades ni? Vi jobbade tillsammans. Vi körde taxa allihopa så att vi träffades på jobbet. Jag är så nyfiken så här, du vet. I och med att det är ju inte jättevanligt. Nej. Att leva i polyrelation, det får man ändå säga. Hur man öppnar den dörren så här. Du, vill du komma in på en dejt eller ska vi åka ut och käka ihop? Du vet. Vi hade umgåtts väldigt mycket. Alltså som kompisar helt enkelt. Hampus hängde hemma hos oss nästan varje dag och åkte middag och grejade på liksom. Ja, så. Sen så... Blev det naturligt? Ja, men på något sätt så landade det i att vi var på en julfest, ja, Och så blev det lite fulla. Och så blev det att det kände, nu hände det som hände. Ja. Vem var det som tog första initiativet till att vuxen kramas? Ska jag ta på mig den, tror jag, kanske. Ja, det var du. Jag tror det. Ja. Jag kommer inte riktigt ihåg, men jag... Men fick du med Erik på spåret då och sa så här, fan... Eller... Där borta har vi någon, liksom. Ja, men eller... vi hade ju pratat mycket innan, så det är alltså... Vi visste väl ändå vart vi hade varann i det, om man säger. Så det var ju inte så här där och då. Nej. Ska vi fråga om han vill komma och basta med oss? Det var ju inte så liksom. Nej. Utan det, vi hade väl kanske, det hade väl vuxit någonting under tiden som vi kanske inte tänkte på innan. Ja, just det. Erik, innan Hampus kom in i bilden, hade du någon liksom ögon på killar då också? Eller det var liksom när Hampus kom in så var det så här, ja, så här kan man också tänka. Ja. Ja. Men jag tror det första skulle bli ungkarl från början. Ja. Just det. Men nu har jag två par istället och 9 barn vet jag. Fredagsmyset här. Ja. Vardagsrummet. Ja. Kanske vi sen lite var. Och här har vi ett litet uterum. Ja. Här kan man sitta och äta. Är det varmt uterum? Nej. Nej. Här är vårat sovrum. Här är ett sovrum. Ja. Ja, men det här är också det här nu. Ja. Hur sover ni tre pers här då? Ja. Ni gör det. Ja. Men hur fan får ni? Men alltså, vänta, skulle ni inte ha, nu blir jag så, det här är en 80-säng. Ja. Ska man inte ha åtminstone 2 10 då? Eller?
Varför? Kan du inte bli lite förbannad om någon drar åt sig täcket eller sådär? Nej, det är bara att dra tillbaks. Just det. Ja, ja. Har ni tre tecken eller två? Nej, det här är enda tecken. Jaha! Jag har en fråga och ni får stanna med om ni känner så här, nu får det vara bra. Men om två utav er känner så här, men nu är vi feeling, de börjar mysa, och den tredje känner så här, jag är inte taggad på det. Är det okej för den som inte taggar på det, är det okej för den att de här två gör sitt här? Då får man väl bara hänga på. Ja, men det är exakt. Ja, för det är ju märkligt att ligga vid sidan om. Ja, men det känns jättekonstigt. Då är det bättre att haka på, ja. Ja, men för det är ju sådana frågor som är för mig så här, men hur fan funkar det här? Så det är ju skitkul att ni öppnar. Och man är ju själv barn hemma liksom. Frida har ju alltid huvudvärk. Till exempel när vi, eller du vet. Ja, herregud. Ja. Så man är ju nyfiken. Mm. Här är ditt, vad stort rum du har. Har alla barn ett eget rum? Inte just nu. Nils och Birk har valt att dela. Här har vi. Här är tvättstugan. Inte det vackraste, men den funkar. Så praktiskt, va? Gött att ha det här. Och här tillbringar Hampus mest tid. Nej, det är min. Ja, det är din. Det här jag har kollen. Ja. Jag tycker inte om när andra här och röjer liksom. Nej. Det förstör ordningen. Så här gör man om man ska få Hampus Erik att ta ett kläder. Då lägger man in det så här. Nej, men titta. Så att imorgon om de ska ha de här kläderna, tar man ut en hög. Då har man byxatröja till allihopa. Hur många barn har ni tillsammans, ni tre? Fyra barn. Så vi hade fem från början, så vi har fått fyra under tiden. Just det. Men när ni har fått de barnen, har det varit då att ni inte har vetat vem som är pappan innan ni föder? Eller innan du har fött? Några har vi inte vetat, några har vi vetat. Ja, okej. Och då ser man ju det, eller om ni inte ser det får man ta någon, eller det ser man kanske. Ja, eftersom jag och Erik är gift så blir han pappa till alla barn jag föder på papper. När vi har vetat att det var Hampus barn, ja. Så måste man gå till sociala och så måste han måste säga ifrån sig vårdnaden av barnet. Och han måste typ adoptera sitt eget barn. Jaha, det är så. Ja. Får jag gissa då? Hampus? Kan hända. Vi tänkte säga nu att vi ska hämta upp barnen på förskolan. Ture, du har ju ont i ditt öra ju. Trumminnarna, du har haft lite öroninflammation så vi ska hit till doktorn också. Ture, vill du följa med i våran bil? Fråga med dem. Du får det om du vill. Vågar du det? Jag ska det. Ja, du ska det. Ja. Du är ingen snack om saken, Lukas. Okej, Ture, du bestämmer. Jag vet hur läget är. Men ifrågasätt inte Ture igen. Jag säger det. Ture, håll i dig! Nej, det är Jonas. Jonas? Va? Men han måste ju få... Jo, men han... Det är hans dag idag. Hans föräldrar, vi kunde inte köra... De ser inte tänk så. Om det hade hänt någonting. Vad jävla... Med Ture? Han är stencool. Han är ingen... Ture, visst är du stencool? Ja. Alltså vi lever ju en dag som polyfamiljen och i deras kalender så skulle ju Ture till läkaren och kolla örat. Så vi sitter i väntrummet. Ja, man blir lite orolig nu. Vi ser hur det går. Hur gick det, Ture? Är du frisk? Vill du få någon god medicin? Jo. Det heter Kåvepenin. Det är goda grejer. Älskar Kåvepenin. Ja. Nu ska vi åka och hämta resten av barnen då på förskolan. Det är nu börjar ju festen. Ska vi ha en liten handuppräckning då? Nu ska vi se, då har vi... Har vi Signe i bilen? Ja. Har vi Nils i bilen? Ja! Har vi Ture i bilen? Ja! Har vi... Vem är det som fattas då? Birk! Har vi Birk i bilen? Ja. Har vi Niklas i bilen? Ja. Har vi Lukas i bilen? Yes. Och så har vi Jonas i bilen. Då är vi samlade allihopa ju! Ja, nästan. Mm. Nej, vi är långt ifrån allihopa. De har redan åkt! De äter mat. De har åkt, ja. Behöver du inte, nej. Du får lyssna. Lingot. Vet ni vad, allihop barn? Nu tänkte vi åka och göra lite rolig grej. Vill att vi ska säga eller vill att det ska vara en överraskning? Överraskning. Det trodde inte jag. Ja, det var perfekt. Ja, då blir det en överraskning. Vi ses på överraskningen då. Tjejer och killar, vi tänkte så här. Eftersom det blir ju inte här så ofta. Tänkte vi att vi är så glada för att vi får här. Så vi ska gå in i leksaksaffären nu. Och så får ni välja vad ni vill. Ja, vad sa du? Jag kan hitta något. Ja, där kan du hitta något, precis. Är det någonting ni har spanat på så får ni... Vi får välja att ta vad ni vill. Nu. En grej var. Okej. Ja. Vill du ha den? Ja. Du får ta den. Var den cool tycker du? Ja. En grävmaskin. Den var så cool. Du önskar dig en sån? Men ska vi inte ta den då? Den vill jag ha. Ja, den var ju cool. Vill du det? Den är cool, ja. Den tar vi. Så, nu kan vi betala. Vet du vad ni kan göra? Ni kan lägga upp dem i kassan så länge. Blir ni glada nu då? Ja.
Vad vi skämmer bort dem nu, Jonas, på riktigt. Det ska de ha. Ja. Är ni nöjda med era grejer? Ja. Hej då. Okej. Okay. Oj, nu får ni... Får man inte springa ut i vägen nu då? Inte springa nu, barn. Finne. Ja, men då kanske vi ska åka nu, Jonas. Ja. Vi har fler barn att plocka upp. Och så ska vi möta även... Vi tar Isabel samtidigt, ja. Moa och Isabel hämtar vi nu. Ja. Så, då har vi hämtat Moa och Isabel. Hej. Välkomna in i bilen. Vi har hämtat alla era småsyskon innan. Och det är ju två kvar. Alexander och Noah. Elliot. Alexander och Elliot. Det är de som är kvar. Ja, precis. Det blir jäkla meck. Men vi tänkte, vi ska köpa lite tacos. Jag tänker så här, det är ju en stor familj. När man gör hemma så är det så här, ja, man köper 400 gram nötfärs liksom. Mm. Ni får ju guida oss lite så vi inte köper... Två kilo vi... behöver nog minst, tror jag. Nu ska vi... Ja, vet du vad? Vänta då. Nu försöker vi hitta något bra nötfärs. Kolla här. Norrländsk matvaruhandel. Ekologisk. Den tar vi. Sen kan vi ta en stor, en hot och en medium. Så. Men det är något vi har glömt där. Vet du vad det är? Nej. Sweet chili sås. Nej, men det där är ju tacosås. Vad ska du göra? Sweet chili. Du menar sån här? Du menar sån som står här? Alltså, jag har aldrig hört talas om det, Lucas. Men nu skojar du, va? Ja. Alltså, är det så olika? Har ni aldrig sweet chili sås på tacosen? Aldrig sweet chili sån, alltså thai-krydda. Vad har du an... Nej, sweet chili som sås. Sån lång, ja exakt. Ja. Till vårrullar, ja, exakt. Ja, nej för helvete. Ja då. Okej, för att mata familjen då. 1241, alltså en vanlig tacoskväll. Det är tur att man är tre föräldrar så att det blir lite stadig inkomst här. Nu åker vi tillbaka och lagar lite tacos. Det är 400 gram i romjorna. Hampus, ja? Jag har en fråga till dig. Ja? Vad är det bästa respektive sämsta med att leva i en polyrelation? Ja, det var ju en jättebra fråga. Jag bara... det bästa är nog att, jag tänker varje dag känns som en fest. Där man är fler, men det är roligt att vara många. Lite så att det blir någonting mer än att bara sitta två stycken och vara tyst ungefär. Det tycker jag är så roligt att vara många. Ja. Det sämsta skulle ju kunna vara att det ibland är svårt med kommunikationen. Att man... att det kan uppstå svartsjuka. Man kan... Ja, men missa att alla inte känns med, liksom. Ja, det är så. Ja, så det kan nog vara det sämsta ändå, tycker jag. Första året, eller åren, var väl ganska mycket sådär. Prata mycket om det här, så att alla känner sig med, så att det känns schysst för alla. Och sen har vi kommit in i vårt förhållande så att man känner liksom att alla vet att man har varandra. Erik och Linda, de hade ju levt tillsammans innan. Och så kommer jag in i det förhållandet, då ska man hitta sin plats och de ska släppa in den i det också. Det var skittrixigt första tiden. Men var du nervös i början så här när ni började träffas? Eller att det blev seriöst? För vi pratade om det innan. Ja, när ni träffades på, det var någon julfest eller någonting. Ja, exakt. Ja, det kändes ju förbjudet på något sätt. Ja, exakt. Ja, lite, ja men, nervöst, spännande, förbjudet. En rolig grej, fast... Ja. Ja, så här, det kändes ju inte som att det skulle bli någonting seriöst av det. Nej. I början. För nej. Det man, det var så, man lever alltså. Ju inte tre. Nej, man lever ju i par. Ja, det var ju så här, man är ju så inne i den normen. Eller var ju då. Vi var det allihopa, tror jag. Men vad var det som övertygade er till men det här är ju så jäkla rätt. Vi kör allihop. För kuls skull från början. Ja. Och sen när det började utvecklas till någonting mer seriöst, då gick nog tanken så här, men det här kommer aldrig att hålla. Kommer aldrig bli någonting. Det kommer ju bara sluta med att Erik och Linda kommer behöva separera oss. Ja, just det. Alltså, så gick nog tankarna. Ja, och så, sen så, eller förresten, man kanske kan testa att leva tre. Alltså, typ, ja, vi testar. Vad är det värsta som kan hända? Det att det inte håller. Men det är så många förhållanden som det inte funkar. Ja, så, nej, jag vet inte. Det var mer bara så att vi är några sådana som personer. Att, kör, testa. Vad ska hända? Jag har en fråga. Ni är ju tre pers. Det blir ju tre inkomster. Hur delar ni upp ekonomin? Allt in på ett konto, allt ut från samma konto. Ja. Så har vi gjort sen andra månaden som vi
Alltså när vi flyttade ihop i januari, i februari, månaden efter, bara, vi orkar inte hålla på med det här. Nej, utan allting in på samma, för vi känner mer så här, vi vill inte bo tillsammans för att räkna pengar. Nej. Utan nej. Vi vill bo tillsammans för att göra saker som är roliga och driva projekt. Och alltså vi har så mycket annat som vi vill göra än att bråka om någon tusenlapp eller en femhundring hit eller dit. En utav er skulle vilja gå och köpa någonting dyrt som ni andra anser onödigt. Väska sig. Då röstas den ner. Ja, då är det. Det beror på vad det är. Om jag vill ha någonting så röstas den ner. Vill han ha nya skidkläder, då går det bra. Då går det bra. Då kan, man kan liksom sura sig till sådana saker. Alltså man kan, ja, så här. Alltså jag tror vi har aldrig varit diskuterat sådana saker. Nej. Då delar allting på samma konto och allting ut från det. Ja, precis. Simpel. Det är så, sen är det väl enkelt, så att ingen av oss har jättedyra liksom, intressen så. Nej. Så att det, jag tror aldrig det var diskuterat att nej du, det där får du faktiskt inte köpa. Nej. Men vem får den här som den personen vill då? Så om någon ska köpa något. Det är han. Ja, det är det. Det är du som har glass kvar. Ja, det är så. Men låt säga att om en av er, att det blir bråk mellan två av er. Liksom, och så blir det skilsmassa. På något. Alltså, hur fan funkar det igen? Hur skulle det funka då? Alltså, hur hade ni löst det? Jag tänker såhär, det kan man ju aldrig veta. Nej. Det har inte skett i alla fall. Nej, det har inte skett i alla fall. Jag har bråkat så mycket så att, nej men nu funkar det här. Nej, alltså som alla, eller de allra flesta, så har man ju diskussioner ibland. Och det kan vara sådär, det är ju inga konstigheter med det i ett förhållande. Ja, ja. Men vi har ju inte kommit till den punkt att vi ska flytta isär i alla fall. Fan vad jobbigt det här har varit. Det inte funkar mellan två liksom. Ja. Lukas, vill du be en bordsbön? Okej. Okay. Vi tackar Gud för att vi inte har mango chutney i våran tacos idag. Och vi tackar Gud att vi har fått banan, ananas och annat gott på våra tacosbord. Vi ber till Gud för bestick vid tacosbordet, även fast det är bröd. Amen. Vi har käkat klart, alla är mätta och nöjda. Idag är det Lucia, så vi ska ta med oss alla barn som vill vara med och så ska vi åka ner till byn och lussa. Jag skrev ut på min Instagram och sa att vi ska ner till Hempan. Kom gärna dit klockan 18.00 och så får vi se om det är lite folk där. Är det inte det så lussar vi ändå. Natten går tunga fjätt runt kår och stuva kring jord som står för ett. Skuggorna ruva då i vår mörka hus stiger med tända ljus. Sankta Lucia, Sankta Lucia, då i vår mörka hus stiger med tända ljus. Santa Lucia, Santa Lucia. Hej! Woo! Nu är det jul! God jul allihopa! Nu är det särlig klass, vet du vad? I Strömsund. Kalle är med oss. Ja, han är alltid med. Det är Epa Lucia Traff i Strömsund. Det är exakt samma tid som vi hade bokat. Helt otroligt. Vi ska leva med de som håller för mig. Men det vore kul att få följa med Epa och bara se hur det funkar liksom. Ja, ska vi inte bara prata med någon här och se vad är det för poet? Här har vi Lucia. Ja, kolla här hur de har. Är det din bil? Är det din bil? Men nu, den är jättefin. Du har gjort om den här till en epa? Nej, jag köpte den som epa. Ja, men det är en epa. Men jag måste bara fråga, här i Strömsund, har ni epa Lucia Traff varje år eller? Ja. Varför då? Kul. Lucia epa Traff här. Yes. Och det är tradition? Ja, det vet jag inte. Nej. Men det står en polisbil och en brandkår här. Det är för säkerhets skull, ifall det... Ja, vi kollar och vi tänkte köra först i tåget här med brandbilen. Jaha, ni kör först i tåget? Yes. Ja, men det är ju kul. Så tänkte vi. Ja, som en rolig grej liksom. Ja, jajamän. Men fan, vad kul. Och ifall det skulle hända någonting. Ja. Och polisen, är de här ifall... Jag tänker att alla de här kan ju inte vara lagliga. Det kan jag inte svara på. Men jag tänker, de är ju säkert där för att kika. Jag är brandman och jobbar med det. Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra. Jag tror fan de inte är lagliga, det kan du ge fan. Nej, de är inte det va? Nej, det tror jag inte. Nej, det tror jag inte. Det kan man inte vara. Snitcha direkt på lite. Ja. Jag fick prata med dig. Ja. Men du, där är lastbilen.
Är det EPA lastbilen? Ja, det är det lastbilen. Vad i helvete? Ska vi snacka med honom eller? Kolla, där är alltså en lastbil som har gjort om till en lastbil. Eller EPA. Men hallå, vad händer i Strömsund? Det var det mest otippade jag varit med. Vad härligt. Och nu, ska vi dra igång EPA Lucia nu då? Ja, vi tänkte det. Fan, det här är ju legendar att vi får göra det här. Ja, vilka är vi? Varför kommer vi hit och får göra det här? Bra. Ja. Okej. Okay. Ja, in i EPA-na! Jajamän! Jajamän! Kör det, kör! Sladda lite! För helvete! Åh, kolla hur bra det är! Åh, jävlar! Jävla, kolla den! Kolla den! Egentligen så tycker jag bara det här är dumheter, egentligen faktiskt. Jag vill faktiskt prata med en person innan vi drar härifrån till bion. Ja. Det är EPA-lastbilen. Ja, är det din? Ja. Men den är enorm! Vi har Ture här, han är lastbilsentusiast. Och vi undrar om vi får bara åka ett varv runt med dig. Ja, två kan jag åka. Vill du åka en sväng, Ture? Okej, kommer du upp? Vänta. Kolla, Ture! Oj, kolla här! Då ska vi ta ett litet varv. Vad är efter Ture? Roligt. Tumme upp. Tumme upp. Nej, det här var häftigt. Ska du också ha en sån när du är stor, Ture? En sån här. Får man brudar i denna? Nej. Får man inte det? Kanske. Ture, han sa inte ett ord under hela resan. Han bara... Ja, han var jättenöjd. Nu är vi i Folkets hus i Strömsund. Och vi ska faktiskt kolla bio. Hur är det att kolla bio med 9 barn? Alltså vet du vad, de är ju faktiskt helt snälla. Jag tror inte det kommer någon fara, men det fanns ju inte så mycket mer att göra i Strömsund. Det var liksom, vi tänkte att avsluta kvällen här med lite bio. Vill ni ha något godis? Ja. Inte bio. Ja, det som ni vill ha där i påsen eller korgarna. Du vet i Tranemo. Jag vet inte hur det var. Jo, Hundebo hade vi åkte vi. Då hade de så här. Exakt, då var det också Folkets hus. Ja, då var det skolans aula vi kollade på bio i. Jaha. Ja. Men vi hade pinnstolar alltså. Pinnstolar? Ja. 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 Ja, perfekt. Kan ställa den där. Spännande barn. Va? Willy Wonka. Spännande. Kolla. Du kom väl. Det är de snällaste barnen. Ja. De lyssnar. Gör aldrig någon motstånd. Skriker inte. De är hur snälla som helst. Ja. Fattar du menar? Ture. Det är din första gång du kollar på bio, eller hur? Hur är känslan? Ska det bli kul? Du vet vad, det är jättehögt ljud här inne, så man får vara lite beredd på det. Om du är glad, kan du göra en tumme upp då? Ja, det är bra. Ja. Ture approves. Ni förstår att det är något på gång. Vi har ju en gäst här ikväll, Lukas Simonsson, som vad jag förstår är känd youtuber. Kan vi ge en applåd till Lukas, tycker jag? Ja. Tack! Tack så mycket! Är det toppen, eller? Ja, det är jag. Han har lite koll på det här än vad jag har. Men han är såklart varmt välkommen hit. Och de är här idag och filmar Holmfamiljen. Så det är därför det är lite extra på gång här, som ni märker. Men hoppas ni trivs med filmen också. Tack så mycket. Tack, jag som är dragplåset ikväll. Det var kul att Jonas kunde komma också faktiskt. Alltså, är det okej att sitta där? Okay, kan du sätta dig längst ner? Tänker du ta väldigt mycket plats här, Jonas? Det var det bästa. Det var det bästa. Vi har en väldigt speciell gäst här, Lukas heter han. Och det roliga är att jag sa ju till henne att hon skulle säga så. För Jag blev lite rörd när hon bratt. Oh. Ja, men det är bara att tog mig rätt in i själen. Jag sa ju det att jag har ingen koll på det här egentligen. Jag visste Lukas Simonsson, men en du då, säger dotter. Nej. Är det du som är stjärnan? Det är jag som drar alltihop. Så det var helt rätt. Ja, men okay. Ja. Kände, där gjorde jag bort. Nej, gjorde du absolut inte. Det hade aldrig gått utan mig. Filmen är klar. Barnen är trötta alltså. Signe somnade i Moas knä.
Ja, vi måste köra hem dem nu. Det är nog sjukast som har hänt också. Alexander, han har ju inte varit med i klippet, men han har ju fan krockat. Han var med på Epa Lucia, och han krockade. Ja, krocka. Vi måste kolla hur han mår. Ja, men nu kör vi hem barnen, sen ska vi gå och lägga oss. Och sen är det upp imorgon bitti. Och alla barnen ska på sig kläder, frukost och till förskolan. Sen är vi klara. Men jag vill inte gå i skolan. Jo. Niklas blev lite sjuk, så att jag och Lukas får ju filma själva. Så är det lite dålig fokus, dålig bild och sådär, så är det därför. Men vi klockan är 06 nu. Och där inne står Hampus och lagar kakor eller bröd eller någonting. Nej, men där inne är... Det var någon sikt där inne också. Men du, det var rätt mörkt i huset. Ja. Men filma Hampus, kolla här. Titta. Att han orkar, vet du. Alltså grejen är ju så här. Alexander krockade igår. Ska vi bara kika på bilden? Ska vi kolla på bilden? Ja. Det var ju på Lucian. Alltså inte våran Lucia, utan den här Epa-Lucian som han smällde lite. Ja. Ganska rejält. Titta, vet du. Här har du smält. Ja, det var synd. R.I.P. God morgon. Där är Birks kläder. Han tog på de som ska ligga. Birka har du på att ta sina kläder? Nej, det är väl han det. Som, du vet, som en liten tomtenis. Ja. Ja, uppe i veckan. De ska väckas och så klä på sig och borsta tänderna. Ja. Men vem är det som ska väckas härnäst? Alltså, vi kan se när Birk ska ju på skolan. Så de måste ju upp liksom. Hej! God morgon! Härligen Lio sover. Vad mysigt. Va? Har ni sovit gott? Oj, vad du sover. Oj, men du är väl ändå rätt pigg. Nu. Det var ingen konsert, de sprang med båda två. God morgon! Har du redan varit och tagit på dig kläder? Före alla andra? Nämen! Moses vill komma. Brukar du vara pigg på morgonen? Du känns ändå rätt pigg. Men har alla ni julkalendrar? Ja. Ja, men vad mysigt! Jag fick en tejpbubbla igen. Vad tror du att du får då? Jag vet vad jag får. Vad är det då? Det är en sån här grej som poppar vatten. Och så ändå så är det färg. Blått vatten. Ska du ställa alla på något häftigt ställe? Nej, men du, här var den. Jag får grejer. Ture, vad är det för märke på bilen du har fått idag då? Ja, och där är fälgarna. Är det en Volkswagen eller? Ture, är du hungrig nu? Är du det? Skulle du vilja ha en macka? Ska vi fixa lite dig? Vad vill du ha på mackan då? Ost kanske? Ja. Ja. Vi fixar en ostmacka till dig. Ja, en liten frulle. Alltså, vi måste också säga att barnen är ju helt sinnessjukt duktiga. De har tagit på sig, de tar fram kläderna och lägger där. Sen tar de på sig kläderna själv, så är det inte hemma kan jag säga. Nej. Superduktiga. Ja, verkligen. Och sen så äter de ju frukost på fritids. Så de brukar inte äta frukost hemma. Men Ture ska vara hemma idag. Ja. Han ska inte vara på fritids, så att vi fixar frukost på Ture. Han har ju örat. Han har ju örat, ja. Cookie, cookie, cookie. Hur många ostskivor vill du ha då? Två. Och så mjölk. Ja. Ska vi sätta oss? Mm. Är det panik i Alexa nu? Har du missat? Han ska vara klar på fredag. Ja, ja, ja. Han kände att nu måste jag göra det. Ja. Vem är det som brukar ta läxbiten då? Ja, det är väl olika. Alla brukar äta så. Ja. Ja, vi måste ju tacka er alla för att vi har fått komma hit. Ja. Vet du vad jag ska säga? Jag trodde inte det skulle vara lika... Så med 9 barn tänker man att det ska vara kaos. Men de är väldigt duktiga, era barn. Alltså alla är väldigt... De lyssnar väldigt bra och de liksom inte gör något... Alltså vi har ändå sprungit med dem själva och bion och leksaksaffären och allting. Vi är superduktiga allihopa. Ja. Tjena. Så det har varit väldigt lätt och smidigt har du gjort. Men ska vi göra så, Lukas? Vi tackar för oss. Och så, vi har ju ett flyg som går om typ 2-3 timmar. Så vi måste ju röra på oss. Ja, vi ska hämta Niklas med. Hämta Niklas också. Ja. Vi syns nästa vecka. Ja. Säger vi. Vill du säga hej då, Ture? Vet du vad du kan säga? Tjena! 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 Där är jag.